kulturen ska vara en dynamisk, utmanande och obunden kraft med yttrandefriheten som grund. Den kultur och de värderingar vi har i Sverige är markant bättre än de som präglar samhällena i andra delar. Flera åtgärder för att säkra konstnärers frihet. En del handlar om politik, en del handlar om juridik. Moderater är självklart att en armlängds avstånd ska råda mellan kulturens utövare och politiken. Att alla, oavsett bostadsort, bakgrund, funktionsnedsättning eller livssituation med funktionsnedsättning ska kunna vara fullt delaktig. Inte bara som besökare och åskådare utan även som utövare. Jag ställer mig bakom Kristdemokraternas reservation nummer 9 och står givetvis bakom vårt särskilda yttrande om klassikerlistan. Då säger jag välkommen till dig, Niklas Lerenskiöld från Liberalerna. Tack så mycket. Och du är ledamot i Region Värmlands kultur- och bildningsnämnd. Även andra namn på er regionlista här nu inför kommande val. Stämmer. Och vi ska samtala om kulturpolitik som ju kanske inte riktigt brukar vara den där hetaste valfrågan på agendan vare sig här i länet eller nationellt. Samtidigt så är det ganska många som har åsikter om det här med kulturpolitiken och vad är bra och dålig kultur och så vidare. Vad ska vi lägga våra gemensamma pengar på till exempel? Men hur kommer det sig, tror du, att just kulturfrågorna inte får så hög status och blir prioriterade i politiken? Det är en bra fråga och jag tänker kanske beroende på att vi har kunnat tagit för givet under så många decennier att stå upp för den fria kulturen, att ha en fri kultur med yttrandefriheten som grund, som det ofta uttrycks. Och i tider när vi ser i vår omvärld att det börjar ifrågasättas och när röster höjs även i Sverige, röster som ifrågasätter detta, ja, men då blir också frågan aktualiserad på ett annat sätt. Mm. Tror du så? Det är ju mycket annat som pågår i vår omvärld just nu som såklart också påverkar vilken fråga som blir prioriterad. Men jag tänker också, ofta är det också det som politiken pratar om som liksom blir viktigt på något vis. Ibland lyssnar man ju såklart av mer vad tycker väljarna är viktigt. Men i vissa frågor så seglar det upp att det vi väljare tycker är viktigt är det som ni politiker pratar om. Mm. Finns det utrymme för att ni inom politiken prioriterar och pratar om kulturfrågor mer än vad som har gjorts tidigare? Som engagerad i kulturpolitiken hoppas man ju det. Mm. Och det här är väl ett strålande exempel på ett initiativ för att initiera ett sådant samtal. Mm. Om du ska definiera vad du tycker och ditt parti, som det kanske sammanfaller eller så finns det olika uppfattningar. Men om du skulle definiera, vad är den viktigaste kulturpolitiska frågan? Alltså, på kort sikt så kommer det ju handla, alltså inför kommande mandatperiod, så kommer det ju handla om en återstart efter pandemin. För att få sektorer har ju drabbats så hårt av pandemin, av nedstängningar, av publiktak som kultursektorn och framförallt de som har kulturen som sin profession, kulturutövare. Och jag tänker att det finns säkerligen ett uppdämt behov bland deltagare, men det har också blottlagt brister i den struktur som vi har inom kulturlivet. Det har blottlagt brister exempelvis vad det gäller det fria kulturlivets möjligheter att försörja sig i en tid när efterfrågan på grund av restriktioner och annat har begränsats så kraftigt. Mm. Och jag tänker att en återstart, men också att sätta fokus på de bristerna kommer att vara prioriterade frågor i det korta perspektivet. Mm. I det långa perspektivet så är det ju att säkerställa att kulturen fortsätter att vara fri på armlängds avstånd och dessutom, tänker jag, med yttrandefriheten som grund. Jag väljer ju ofta att prata om och drev på i nämnden inför den kulturplan vi säkert kommer att prata lite om. Vikten av en slags kulturens infrastruktur.
Kan du utveckla vad du Gärna. Menar med det? Jag tänker så här. Värmland är ett ganska glest befolkat län och vi är nästan ett Sverige i miniatyr med Karlstad och de Kristinehamn, Arvika som städer i söder. Och så har vi nästan vårt eget Norrland i övrigt. Och jag tänker att den här kulturens infrastruktur, det är ju dels att det finns utrymme för den idéburna sektorn i form av lokaler, i form av platser där möten kan ske. Men det är också, vi pratar ju ofta om att det som vi politiker står för, bidrag och annat, ska vara kvalitetsdrivande. Och där har vi ju också våra institutioner. Som exempel Värmland Opera, vi har Västanå Teater, men vi har också våra folkhögskolor. Vi är ju faktiskt Sveriges mest folkhögskoletäta län, brukar vi prata om, 5 stycken, som är viktiga aktörer här. Och de här blir också noder i den här infrastrukturen. Och där, det är ju ett uppdrag både för stat och för region, tänker jag, att se till att det här finns utspritt i hela länet och hela landet. Och i förlängningen också med kopplingar internationellt. För på det sättet blir vi politiker möjliggörare. Och då kan vi också förverkliga det här med armlängds avstånd. Så inte det bara blir ord, tänker jag. Just det. Vi ska komma in lite på det här med armlängds avstånd. Ja, och den konstnärliga friheten och då med koppling just till de här styrdokumenten. Du nämnde Värmlands kulturplan som är nyligen antagen. Och det finns också en regional utvecklingsstrategi som tar sikte på 2040 i Värmlandsstrategin. Och där lyfts det ju det här med armlängds avstånd, eller snarast, jag ska citera också, det står som så här i Värmlandsstrategin, som insats då som Region Värmland kan göra. Att värna kulturens egen värde, men också se till att kulturlivet kan samspela med och bidra till utveckling inom många andra områden. Och då nämns det ett flertal områden. Man pratar om samhällsplanering, integration, landsbygdsutveckling, besöksnäringen, utbildning, digitalisering. Vi finner också hälso- och sjukvården och närings- och tillväxtpolitiken. Och likaså lite liknande formuleringar i kulturplanen då att man är samverkanspartner för andra samhälls- och politikområden, men samtidigt då det här med egenvärdet. Kultur gör nytta för att den finns. Den finns inte för att vara nyttig. Så. Och det här var också något som vi tryckte ganska tydligt på i vårt remissvar till kulturplan. Och så finns det samtidigt en utredning som kom här om året från Myndigheten för kulturanalys. Yes. Så fria konsten. Och den, du känner säkert till den, för den, och den tar också fasta på och kritiserar ändå att det finns ett ganska litet utrymme idag, menar man ändå. Eller ett minskande, ett för litet utrymme mellan politik och det konstnärliga innehållet. Och det står då, citat, det äger rum en kulturpolitisk styrning som påverkar eller riskerar att påverka den konstnärliga friheten på ett negativt sätt. Det vill säga man förväntar sig ganska hög utsträckning effekter på andra samhällsområden inom politiken. Det blir lång introduktion till den här frågan, men jag tycker att det är viktigt de här delarna. Va? Och vad, hur ser du på det, alltså det här som lyfts fram? Och det, man kan benämna det som en konflikt, eller åtminstone så att säga det här. Å ena sidan kulturens egenvärde, konstnärlig frihet, armlängdsavstånd. Och å andra sidan då förväntan om en rad samhällseffekter. Resonera gärna kring det. Hur, jag ser många paralleller till det som är min profession. Jag är ju lärare i professionen. Och hur många gånger har vi inte hört ifrån skolans värld att skolan ska finnas kvar för bygdens skull, för att affären inte ska lägga ner för att, och så vidare. Och jag tror att för en person som är engagerad och tar del av och deltar i kulturlivet, så tror det inte vara en överraskning för att de verktyg som kulturen ger oss till nya upplevelser, till möjlighet och se världen inte bara som den är, utan kanske också som den borde vara. Att se var frihetsbegränsande, vi liberaler pratar gärna om frihet, och var de här frihetsbegränsande strukturerna finns. För mig är det ingen överraskning att det här också är fundament för kreativa näringar exempelvis. Att det ger samhällseffekter i form utav utveckling.
Problemet blir ju om vi börjar styra kulturen för att kulturen blir ett verktyg för att nå det förstnämnda. Istället för att, alltså, för att nå utveckling så är ju det fria kulturlivet och att kulturens egenvärde, det är ju det som kommer att ge de här ringarna på vattnet. Faran är ju när man börjar använda kultur för att styra samhället i en riktning som man av någon anledning politiskt vill se. Det är ju ingen tillfällighet att varje diktatur, bland det första man begränsar är yttrandefriheten, men också att börja värdera kultur, vad som är bra och dålig kultur. Och det är naturligtvis, det vill jag gärna, och det vet jag att också det parti jag företräder var en vakthund verkligen, för att så inte ska ske. Jag brukar ibland, för att visualisera och prata i bilder, brukar jag ibland tänka så här, att om vi skulle se kulturen som ett växthus med en massa glasväggar där vi politiker skulle bestämma hur miljön ska vara för att pelargonien eller tomaterna eller vad det nu är må vara må överleva, då blir det också ett samhälle där vissa av oss kvävs och där bara vissa passar in och andra inte passar in. Jag vill ju hellre se kulturen som en, ska vi säga, en slåtteräng där varje generation trampar upp sina stigar, hittar sina smultronställer och påverkar. Och är öppen och fri. Jag gillar den bilden någonstans. Va? Att det blev en utsvävning, men jag tänker ändå, ibland kan det vara bra. Jag tänker också, vi pratar på kulturpolitiska prioriteringar och jag sa dels det här med infrastruktur och att den är kvalitetsdrivande, men jag ser ju också kultur såsom bildning, det vill säga att fler bör ha tillgång till de här upplevelserna, som upplevelsen av ett konstverk, en skulptur, en musikupplevelse. De verktygen behöver komma fler till del, för den ser vi idag är ojämnt fördelad i samhället. Och då är vi tillbaka igen vid kulturens egen värde, men också den här någon slags kulturens infrastruktur. Sen måste jag också få återkoppla till det du inledde med, hur man ökar det här med armlängds avstånd. För jag tänker att här skulle man ju kunna använda den här strukturen i högre grad. Alltså kulturutveckling, det ska vi inte lägga i första hand direkt under politiker. Det har vi våra institutioner, våra högskolor, våra universitet, våra folkhögskolor. Det fria kulturlivet som man ofta pratar om, den idéburna sektorn. Det är ju där kulturutvecklingen under fria former ska ske. Men då måste ju också förutsättningarna ges för det. Och då är det ju krassa saker som, vilket ju pandemin har blottlagt, att ska du kunna arbeta med kultur, varje människa behöver ju också en försörjning. Så är det. Och här kan vi ju se att om vi tittar på konstprojekt eller musikprojekt, arrangemang, de löper ju sällan över ett kalenderår, utan de löper ofta över flera år. Så se till att få längre horisont på projekten, bara kalenderår, minst mandatperiod, höll jag på att säga. Men också ge möjligheter för den enskilda. Kanske ett förslag som har funnits länge från Liberalerna är ju möjlighet att fondera inkomster över år, så som större företag har. För kan man göra det? Ofta kommer ju intäkterna långt, långt senare än produktionen. Så det finns ju saker att göra på det området. Och det är ju områden som kanske inte strikt går under kulturpolitik, utan det är ju faktiskt skattepolitik. Ja, just det. Finns kompetensen hos Skatteverket? Finns kompetensen hos Försäkringskassan? Och där ser jag ju mycket som kanske inte då, apropå, vi pratar inte så ofta kulturpolitik, men det här är ju saker som direkt påverkar kultur och kulturlivet och kulturens förutsättningar. Men
Det är kanske snarare de som sitter i skatteutskott och sitter i andra delar. Mm. Andra politiska institutioner som behöver ta i det här. Och där behöver vi ju vara en blåslampa naturligtvis som engagerar oss i kulturpolitik. Mm. Ja, tack. Jag kommer gå tillbaka lite grann till det här med armlängdsavstånd, trots allt. Ja. Så, även att du var tydlig med hur du ser på det här med liksom bidragen till att det ju såklart innebär ringar på vattnet. Mm. Men i det, trots allt, här finns det ju sånt som också kan handla om alltså bidragskriterier och liknande, där det ju ändå, det finns ju exempel här och som också lyfts i kulturplanen kring, man pratar om hållbar tillväxt eller hållbar utveckling och tillväxt, alltså regional tillväxt, så väldigt stor del också kring den regionala utvecklingsstrategin och liknande. Så det byggs ju in lite sådana frågor och även vissa ju värderingsfrågor, så jämställdhet och barn, och det så kan ju betona det, tycker vi är viktiga värden, definitivt så, sånt som vi själva står bakom i vår förening, men också viktiga delar av liksom ett demokratiskt samhälle. Men det riskerar ju att finnas en glidning här, för när det inte är de värdena som vi mer knyter an till en demokrati, så kan det ju vara andra värden som man då vill främja med en typ av styrning med bidragskriterier och liknande. Så det finns ju ändå idag liksom en inbyggd konflikt i befintliga systemet inom Region Värmland. Så, jag vet inte, håller du med? Eller hur, vill du säga något mer? Jag vill mena att vi har minskat det under mandatperioden. Vi har suttit, en av de saker vi gjorde i bred politisk enighet, det är ju att vi har ensat i antalet alltså, olika bidrag som fanns och gjort mer generella kriterier. Och det är ju ett sätt att lösa det på. Att bidragen är viktig därför att en stor del av det som görs inom konsten kanske inte blev gjort om det bara vore efterfrågan. Och bidragen behöver väl till kulturen. Det menar både jag och mitt parti, snarare öka än minska. Men samtidigt så är ju också en del av sårbarheten i det här att vi också måste öppna för andra intäktskällor. För det är också ett sätt att öka avståndet mellan politik och just det fria kulturlivet. Och då tänker jag att vi måste, alltså, det har ju inte funnits en tradition i Sverige till exempelvis att stiftelser skänker pengar till kultur. Jag tänker att man kan jobba med, vi har ju under de senaste åren sett att vi har avdragsrätt när vi skänker pengar till välgörenhet exempelvis. Jag skulle vara mycket öppen för att man tittar på sådana saker även när det gäller kulturlivet. Det finns fortfarande saker att skruva på. För ekonomin är en förutsättning många gånger. Och det har vi ju sett under pandemin. Och jag ser att det är också ett sätt att öka armlängds avstånd. Att öppna upp för andra möjligheter för att finansiera det här. Och där kanske vi går på lite grann av tradition snarare än att se de möjligheter som finns. Så det är också ett sätt att öka det avståndet. Det är flera förslag som du får kasta upp på, tror jag, också, som ju inte ni i regionen har påverkan på. Men du har gått en förslag att skicka med rikspolitikerna i de här frågorna. Och jag kan väl fylla på där att en av de saker jag har drivit under mandatperioden och fått med mig övriga partier de flesta partier på, det är ju också det här att få de här kontaktytorna för att få de här ringarna på vattnet och för att få de breddade målgrupperna, så behöver vi också känna till vad som finns. Och här kan man säga att det ser väldigt olika ut i olika kommuner. En stor del av kulturpolitiken ligger ju på stat och kommuner, och regionens roll där som faktiskt samordnare. För man kan säga att det är skillnader i förutsättning på Karlstad och på den kommun jag växte upp i, Eda. Mm. Det är en ganska stor skillnad. Mm. Det betyder inte att det finns mängder av kulturmiljöer, mängder av aktivitet. Men förutsättningar skiljer sig åt. Mm. Och jag tänker att där är det en roll för regionen också att hjälpa till och samordna. Mm. Att ge en överblick. Mm. Vi jobbar ju fram en kulturkarta, den är inte klar än, men så att man
inte när man går in på Region Värmlands sida och söker på kultur i första hand ska få upp vilka bidrag som går att söka, utan kanske i första hand ska få upp vilka kulturmiljöer, aktiviteter man kan göra snarare än bara blanketter och byråkrati. Just det. Är det någonting mer, så just det där med regionens roll i förhållande till olika förutsättningar i länet? Är det någonting annat utöver det här med samordning som du kan nämna? För det, vi ser ju gärna, och det vi pratar om konst för alla och att tillgången till ett varierat kulturutbud i hela länet och så vidare. Men det är ju så, vi har kommuner där det ser olika ut. Ja. Man har olika ekonomiska förutsättningar, hur mycket man kan lägga på kultur och hur mycket man prioriterar att lägga på kultur. Mm. Är det någonting annat som du ser är regionens roll i det? Jag ser något som har varit bra, inte minst för konsten. Vi pratar om att han löser det med armlängds avstånd. Där vi har en konstenhet inom regionen tycker jag är en bra lösning och ett bra exempel på hur man gör för att inte politiker klåfingrigt, vi politiker klåfingrigt ska vara inne och styra vad som gör. Att det är en konstenhet som gör det här, och vi har också ganska tydliga regler för, vi har tydliga regler för vilka pengar som läggs på det här. För det är klart, i den bästa världen så skulle ju alla förstå värdet av i det offentliga rummet, värdet utav konstverk av olika former. Mm. Men där har vi ju haft ett sätt att lösa det här som vi pratade lite här före intervjun om, är ju det här 1%-målet. Där har ju regionen valt en lite annan lösning som ju jag tycker är bättre och starkare, där man för 1%, då kan det ju bli väldigt generellt. Om man bygger någonting som kostar 10 gånger så mycket, så ska man då lägga 10 gånger så mycket på konst också. Och här lägger vi ju istället en summa per kvadratmeter. Mm. Och på det sättet kan det ju på totalen bli mer än 1%. Men det styrs inte av vad just grundinvesteringen är. Mm. Och det kan jag tycka är en klok lösning. Sen är det bra att ha summor, att ha procentsatser och annat, för att det här inte ska bli bortglömt i alla tekniska lösningar och flytta väggar och så vidare. Nej, för det är ju också ett sätt att skapa försörjning, att göra det möjligt att faktiskt vara kulturutövare, konstnär, skulptör eller vad det nu är frågan om, tänker jag. Och låt mig också säga det, att vi får ju heller inte glömma att det kan finnas kulturaktiviteter. Det finns kulturaktiviteter som är helt utanför bidragssystemen, men som också är oerhört viktiga aktörer. Och det vill jag också gärna lyfta fram. Och det är för dem det faktiskt också behöver finnas strukturer, miljöer, lokaler, förutsättningar för dem att agera. Inleder lite grann med det här att prata om kulturpolitiken och att den inte är så prioriterad och så vidare. Om du bara så lite kort skulle reflektera kring det här med att ha en skarp kulturpolitik, alltså vikten av det eller betydelsen av det, att ha det som parti. Vi kan ju ibland uppleva att det som sagt blir lite vid sidan av frågor. Och kulturen utmanas idag på lite olika sätt. Det är inte bara en fråga om de ekonomiska förutsättningarna, utan vi har exempel också runt om i landet där det där man har en väldigt explicit styrning av kulturens innehåll. Så som vi ser på ganska allvarligt. Men liksom hur ser du på det? Liksom vikten av att ha en skarp kulturpolitik. Så, kan du säga något om det? Ja, jag tror det är jätteviktigt. Och jag är väldigt tacksam för att företräda ett parti som så tydligt har kulturpolitiska prioriteringar. Där det handlar om precis det här med yttrandefriheten som grund, men också faktiskt ska man ge varje unge i skolan möjlighet till kulturupplevelser. Ja, men då kanske vi behöver ha skarpa mål. En sån sak som vi har drivit till Liberalerna länge är ju, varför inte ha samma målsättning vad det gäller skolbibliotek och bildningsresurser som vi har på elevhälsosidan?
Alltså en anställd per 400 elever exempelvis. Att det finns sådana tydliga styrningar. Mm. Så att inte det blir något som sparas bort. För att det är ju trots allt, om vi ger varje ungdom möjlighet till de här upplevelserna, är det något de har med sig hela livet. Och här vet vi att det ser lite olika ut beroende på vilken bakgrund man har och vilken miljö man är uppväxt i. Mm. Och där har skola och bildningsverksamheten en viktig uppgift. Mm. Mm. Och sen vet vi också att det är skillnader upp i åren mellan vilka som tar del i och deltar i kulturaktiviteter. Mm. Och det är en tydlig prioritering att bredda deltagandet. Mm. Men också det här som vi pratade om förut, att säkerställa finansieringen, att bredda finansieringen, just för att undvika det här att kulturen hamnar i klorna på politiker som vill använda den i egna värderingssyfte. Mm. För kulturen som sådan, det vill jag säga, den är ju aldrig värderingsfri. Tvärtom. Men det är ju det politikerna ska göra, det är att ge utrymme för att uttrycka de värderingarna, inte gå in och styra dem. Du är inne på lite så, min nästa så, och nu har du gjort lite nedslag redan i sånt som rör, du pratar yttrandefrihet och breddad liksom tillgång, att fler liksom får tillträde och tillgång till kultur och så vidare. Du pratar också om liksom kulturens roll, att så att säga, den ska ju inte vara värderingsfri den, så, men att, och kulturens frihet. Är det någonting annat som du vill lyfta fram om vi pratar om vilken roll som kulturen har i en demokrati? Nu har du varit inne på några delar. Är det någonting mer som... Ja, jag har varit inne på ganska många delar, tror jag. Så det är väl mer om du... Den är ju verkligen ett gränsöverskridande språk. Jag tänker ofta på om vi använder metaforen språk, att vi har en bred kulturskola som ger barn och ungdomar och även äldre möjligheter till att uttrycka sig med hjälp av bild, form, konst, musik. Det är ju faktiskt på samma sätt som det är viktigt att lära sig att läsa och skriva och räkna, ett sätt att faktiskt vara en deltagare i demokratin. För demokrati är ett krävande styrelseskick och det är så mycket mer än hur vi fattar beslut. Mm. Det är också ett beslutsinnehåll och jag tänker att i det här ligger också kulturens egenvärde. Om vi har stora grupper av människor som inte har det här kunskapskapitalet, då blir vi ett fattigare land och då kommer också inte bara det kapitalet att begränsat utan också möjligheten till inflytande. Och på det sättet är det också en demokratifråga. Mm. Mm. Så. Mm. Om du skulle definiera eller bara reflektera så fritt, och det är så du har fått prata fritt hela samtalet, men fortsätt. Om vi pratar om det här med möjligheter och utmaningar inom kulturpolitiken, eller för kultursektorn, för den delen kan man ju snarare prata om. Och du var inne på det lite inledningsvis, pratade om det här med behovet av en nystart efter pandemin, såklart. Ja. Och det är kanske svårt att svara på den utan att ens ha... Alltså vi har ju det med oss, 2 år av pandemi bakom oss. Men du får liksom reflektera fritt. Om du skulle nämna någon möjlighet och någon utmaning du ser för sektorn framåt, vad skulle det vara? Framåt? Mm. Ja, men det är ju det jag var inne på flera gånger. Och som också det här från kris till kraft, den utredningen som kom efter pandemin tar upp, den har ju blottlagt bristerna när det gäller finansiering. Mm. Hur det är skillnad för de som finns i systemen jämfört mot det fria kulturlivet, att vi vill bredda finansieringen. Mm. Det är ju en sån kulturpolitisk prioritering som vi måste ta i. Mm. Och det ligger ju kanske framförallt på statlig nivå, så att säga. Det är den ena delen. Nu ska vi se. Du får hjälpa mig på banan igen här. Möjligheter och utmaningar framåt, vad vi är inne på. För Värmland tänker du på, eller tänker du... Ja, för Värmland. Jag tänker vi skulle kunna
vi behöver av lite tidsmässiga skäl faktiskt också. Då smyger jag bara liksom över också till egentligen att vi pratar. Vi kan prata om vi har ett val i höst. Ja. Och du har varit inne på lite olika delar som är viktiga för Liberalerna. Mm. Mm. Så om ni finns med och sitter i majoritet efter valet, vad skulle ni fokusera på inom kulturområdet för Värmland? Här i Värmland. Här i Värmland. För Värmlands del vill vi ju fokusera på den här kulturens infrastruktur vi har pratat om. Se till att nu kulturlivet efter pandemin kommer igång igen. För det är inte minst utanför de här noderna jag pratade om förut, så är det ett kulturliv som är sargat efter pandemin. Och jag tänker, dels har vi kulturmiljöer, vi har finngårdarna där vi kanske i en framtid ser ett kanske till och med kan få det som världsarv. Men då måste det finnas något som utgör världsarv. Och då kommer det att krävas insatser för att bevara dem. Men vi ser också utmaningar. Värmlands museum och det magasin som de har, där ser vi utveckling. Vi har ett bygge på gång i Värmland Opera där vi är stiftare med en ny scen här i Karlstad. Sen vill jag fortsätta arbetet som har börjat den här mandatperioden med den här kulturkartan. Att faktiskt skapa kontaktytor mellan kulturutövare och kulturaktiviteter. Och där kan regionen ta ett ännu större samordningsansvar, tänker jag. Mm. Stort tack, Niklas Lederskjöld, för att du ville komma hit och prata kultur stort med mig. Stort tack för att jag fick komma. Ett mycket bra initiativ. Tack så mycket.